Jag heter Fritjof Andersson, på riktigt. Och jag har träffat de flesta av er tidigare. Jag driver ett företag som heter Relationdesk, som jobbar med kundtjänst, kan man säga, i sociala medier. Men jag insåg förra gången här att SEO, det är ju tokviktigt. Och jag kan inte det så bra som jag behöver. Så jag tänkte, vi bjuder in folk som verkligen kan det här. Och så får de snacka om vad det är som egentligen gäller nu. Men framförallt kommer vi komma till också, vad är det som gäller i framtiden? Hur kommer SEO att utvecklas i framtiden? Så upplägget är alltså att vi kommer börja snacka om de grunderna inom SEO. Så att alla kommer liksom upp till någon slags gemensam nivå. Och sen så släpper vi loss de här killarna på deras visioner om hur framtiden kommer se ut. Så att först ska jag presentera, vi har Kristoffer Brugge från Search Integration, Kalle Blom från Medieanalys och Magnus Lundin från Search Mint. Men skulle vi kunna börja med att jag släpper loss er på grunderna idag om on-page och länkar. Vad är det egentligen som är viktigt idag för företag när det gäller sökmotor? Och vänta, innan de börjar så vill jag bara säga, ni har ett stort ansvar här nu att se till att de snackar om saker som ni är intresserade av. Så att om ni går härifrån om en liten stund tycker det här var ju skittråkigt, då är det ert fel. Så att prata om saker som alla kan, säg till. Och vill ni höra specifikt om någon viss sak, ställ frågor. De vill ha frågor om specifika saker. Så att, bara snacka. Jag skulle gärna vilja veta vad SEO är. Du kan få börja med. Det står för Search Engine Optimization. Sökmotoroptimering. Alltså det här är det som gör det så sjukt svårt. Vad kan ni om SEO? Alltså var börjar vi? Ska vi börja? Men vi tar grunden. Alltså, liksom stoppa oss om vi är för högt eller för lågt. För högt eller lågt. Hjälp oss hitta vad det är vi ska prata om. För annars kommer det här aldrig att funka. Men vi kan ta de första 10 minuterna är egentligen precis. Alltså för att försöka få upp den andra på någon form av gemensam nivå. Jag kan kanske starta där om vi ska ta lite grunder. Vi kan börja med ett syfte man kan prata om med Google givetvis. Det är att när det startades någonstans så handlade det ju faktiskt om att det som blev framgången var att helt enkelt vi har ett informationsbehov och Google tillfredsställer detta. Det vill säga att man hittar ett sätt att kunna få ranka bra relevant information för en sökfråga som jag faktiskt har. Alltså det var det som gjorde Google så pass populärt att det fick relevant och bra träffar på informationsbehov man hade. Och om vi ska ta en av de nyckelfaktorerna, otroligt grundläggande, är ju faktiskt innehåll. Alltså Google är en innehållssökmotor för att presentera den bästa och mest relevanta information till när ni ställer en sökfråga kring det. Så innehållet har en viktig del. Och det är också samma sak, när man pratar om innehåll så är det ju inte bara innehåll i sig, alltså bokstäver, det handlar om hur man faktiskt strukturerar det. Alltså samma sätt som vi läser kanske ett Word-dokument så har vi givetvis inte passat en text rakt upp och ner utan att vi har på något sätt försökt att jobba med läsbarhet eller vad det nu kan vara för någonting. Samma sak gäller med innehåll till exempel på en webbsite, att jobba med rubriker för att visa vad är viktigt och vad är mindre viktigt. Och det är också givetvis så att vad vi skriver har ju också beroende på vad Google ska ranka oss för. Vi kommer in på mer saker sen, men givetvis är det så att vill vi nu vara synbara på billigt bredband så måste vi givetvis kunna övertyga en sökmotor att vi har ett bra, originellt innehåll kring billigt bredband. Och då måste det också återfinnas på ett naturligt och bra sätt i våra texter. Magnus, vad tycker du om det? Det var grundinnehåll. Så man kan dela in sökmotor i två delar. Någonting som kallas för on-page. Det är innehållstruktur, det var det Kalle pratade om precis. Det är innehållstruktur, textinnehåll, bildinnehåll. Det vill säga, vad tusan pysslar ni med? Vad pratar ni om? Vilka är ni? Vilka är er sajt? Vad handlar ert ämne om? Vad är ni relevanta inom? Den andra biten kallas för off-page. Och det är någonting som ni kan likna vid ett digitalt rykte. Ett rykte, det vill säga, är ni omtyckta? Tycker andra att ni är relevanta inom det här som ni tycker att ni är relevanta inom? Och ett digitalt rykte är någonstans, precis som i verkligheten, det är att folk pratar gott om er. Folk eller företag eller vad som helst pratar gott om er. Och i den digitala världen, då är ett gott rykte länkar. Länkar är otroligt viktigt. Det har blivit lite av ett skällsord inom sökmotoroptimering. Och man försöker allt vad man kan att komma bort från det begreppet. Att det är någonting fult som inte alls behövs. Och det är allt annat än sanningen. Länkar är fortfarande i särklass den viktigaste
viktigaste signalen för Google för att avgöra hur relevant den är inom ett område. Så länkar är otroligt viktigt, och det är inte bara i mängd, det vill säga i volym. Om återigen drar parallellen till ett en ryktesantering. Om det är fel personer som pratar om er och säger att ni är duktiga eller vad som helst, och att de gör det i fel kontext. Det vill säga, om jag säger Kalle Blom är grymt bra på bowling, då kanske han blir jätteglad, för det är han ju verkligen. Men det är inte så relevant för hans business. Så att se till så det handlar om att vara korrekt kontext med länkarna. Att den blir omnämnda i rätt kontext, i rätt innehåll och från rätt person eller sida i det här sammanhanget då. Sen har vi någonstans en twist på den här dagen, och det är ju, namnet på den här träffen har ju social media i sig, så att det är klart vi kommer beröra sociala medier och hur det påverkar placeringar eller inte idag. Men det fick Brugge på sitt bord, så det får han prata om. Sammanfattningsvis kan man säga liksom, on-page innehåll text, off-page länkar digitalt rykte. Två absolut viktigaste signalerna för att ranka högt på sökmotorerna. Bara hoppa in där på själva on-page-optimeringen. Jag brukar beskriva den som en triangel. Den i basen har själva infrastrukturen. Val av plattform, CMS-verktyg och så vidare. Ovanpå det lägger vi kod och design. Då har vi byggt sajten med en kod som sökmotorer kan förstå. Till exempel Flash är ett språk som sökmotorer är väldigt svårt att förstå. JavaScript är ett annat. Sista tredjedelen, innehållet på sajten. Och så kryddas det med länkar och socialt och rykte. Och tar du bort någon av de här delarna så faller ju den här triangeln sönder. Och jag skulle vilja lägga till en till nivå på det som jag också står för verkligen överens om. Och den ligger liksom längst under. Så kommer alltid vara basen till allting. Och det är någonstans förstå vad kunden behöver. Vad har kunden för behov? Hur ser sökbeteendet ut och hur ser köpprocessen ut? Jag har haft lyxen att få utbilda, föreläsa och utbilda för tusentals företag. Och otroligt många, alltså jag ska säga läskigt många företag, har inte en susning om deras kunders köpprocess. Vilka steg innehåller köpprocessen? Hur ser de stegen ut? Vilken typ av innehåll söker kunden efter i de olika stegen? Har du lite högre? Jag tänkte just det. Hörs det någonting där borta? För jag ser att ni skruvar oroligt. Hej fan. Ni som har, vi försöker prata så högt vi kan, ni som har går det liksom att få komma närmare också. Vi är lite mer kärleksamma och kramar. Vi ska försöka. Jag fick ju den här eminenta frågan om hur sociala medier, sociala signaler påverkar söket. Och det är oerhört svårt att svara på, men i grund och botten ska vi komma ihåg att sökmotorn försöker göra ett par saker. Rena löftet sökmotorn har, Claes, är att den vet var all information på webben finns. Eller all öppen information, skulle jag säga. Det finns ju stora delar av webben som sökmotorn inte hittar. Men all öppen information ska sökmotorn veta var den finns. Och den ska försöka förstå vilken av den här informationen är populärast. Det var det här som gjorde Google till Google en gång i tiden. Google plockade in länkarna som en rankningfaktor. För om vi har 1000 sidor på webben som aldrig behandlar ungefär lika mycket om ett visst ord eller en viss sökfråga, vilken av dem ska då komma över när någon letar efter? Då plockade Google in länken som en faktor. Om det är många webbplatser där ute som länkar till just den här webbplatsen, så måste det tyda på att den är populärare än andra. Då lägger vi den över. Lite samma perspektiv kan vi ha på de sociala medierna. Självklart så hittar Google all öppen information på webben, och att då förstå om en sida är populär eller inte kan den använda de signalerna till. Hur mycket, det vet vi inte ännu, men för det används ju också för att sprida den här, för att fler människor får reda på om en sajt finns över Twitter eller Facebook eller whatever, och på det sättet får reda på att det finns och kanske nämner den på sin blogg eller på sin webbplats och så vidare. Så det är en ganska viktig poäng någonstans, att, särskilt i det här sammanhanget, att säga det också, att det har ännu inte på något sätt liksom överdrivet bevisats att sociala medier har en direkt inverkan på placeringen på sökmotor, en direkt inverkan. Men som Kristoffer säger, en indirekt inverkan har det ju absolut. Beror mycket på vad vi läser in i epitetet sociala medier, för vad fasen är det? Ja. Bloggar, är det sociala medier?
bloggar påverkar jättemycket. Facebook, socialt media, men vad du pratar om på din inloggade Facebook-sida med din kompis som också är inloggad påverkar förmodligen inte alls, för Google kommer inte ens åt den informationen. Men man kan säga... Jag ska ta Isak Rax. Grundproblematiken återstår ju fortfarande. Alltså varför att just kunna värdera vilken sajt är mer relevant än andra. Och där givetvis har vi gått ut och sagt att vi skulle vilja hitta parametrar som ger user signals. Alltså på något sätt signaler från de som är ute och värderar information. Att kunna väga in den mer i en algoritm. Men hur mycket den gör det, om den gör det, är någonting som vi... helt enkelt inte kan bevisa tillräckligt bra för att sitta här och prata om det. Någonting som ni säger om många här är att det här vet vi inte riktigt än, det här är inte bevisat. Det vore ju trevligt om man kommer som kund och så köper man in någon som kan SEO och så säger man, så här är det här borde ni göra. Varför vet ingen hur det funkar? Det man ska komma ihåg är att Googles algoritm är... Googles algoritm är nog i särklass den mest avancerade algoritmen som någonsin har skapats. Mm. Och då att någonstans i med en viss självdistans säga att man inte fullt ut har koll på alla millimeter i den algoritmen, det tror jag nog bara är sunt. Och det är nog bra för kunden någonstans också förstå det, att det finns inga absoluta sanningar. Det finns sunt förnuft och det finns viss best practice. Men du får ändå gå tillbaka till din verksamhet och till din kundkörprocess. Det är grunden ändå. Det spelar ingen roll. Sen vill jag komma in här. Alltså, nu blir det mycket prat om sociala medier, sociala signaler. Det stod i inbjudan här att det skulle handla om det. Men det absolut viktigaste att komma ihåg, det är vad ni skriver för något. Alltså, vad ni har för innehåll och hur ni använder språket. För Google är fortfarande en maskin. AI finns inte ännu i liksom till fullo. Och ni som människor förstår vad jag säger. Om jag säger jag är ute och trampar i skogen, jag susar ner för backen och vinden blåser i mitt hår. Alla här inne fattar vad jag gör, att jag är ute och cyklar. Google fattar inte ett skit av den här meningen. Jag kommer aldrig sätta ihop det med att jag är ute och cyklar. Och det här måste ni, det är kanske det viktigaste, att prata ett språk som en maskin kan förstå, men samtidigt prata ett språk som människor kan ta till sig, för ni kan aldrig bygga sajter för maskiner, för ni kanske får jättemycket trafik, men de kommer ju vända i dörren så fort de kommer in. Men släpp in frågor, eller hur ska jag se det? Det levas frenetiskt här. Yes, jag är till konsulter och säger att jag är ett företag, och sen så går jag till er och så ska jag köpa era tjänster, för ni jobbar ju med SEO och alla tre. Vad gör ni rent praktiskt? Vad får jag liksom? Grymt bra fråga. För att vi insåg det. Kan du upprepa den så vi får den i kameran? Vad differentierar oss? Vem ska man gå till när man vill ha vad? Och vi insåg det på lunch. Vi hade nöjt kunna käka lunch innan tillsammans. Och säger lite om Fritjof när han har valt vilka som ska komma oss där också. Vi står för väldigt olika typer av SEO här idag, till mångt och mycket, om man nu ska dra generella regler. Och jag tar mig friheten att någonstans presentera allas. Grattis! Pratar man exempelvis om Search Integration så har de runt 30 kunder. Ja, vi har 28 kunder idag på 15 konsulter. Få av de kunderna lägger mindre än någonstans, ja, vi pratar om hundratusentals kronor. Det säger lite grann om vad de jobbar med. Du kommer inte kunna gå till Search Integration och lägga 3000 i månaden på ett abonnemang och köpa topp 10 placeringar. Det kommer inte att bli bra, för det kan inte Kristoffer och hans gäng göra. Och det är inte deras intresse heller. Medieanalys har x antal... Alltså, vi har gjort ungefär 4000 kunduppdrag och vi är kanske någonstans runt 1500-1600 aktiva kunder som vi jobbar med på ett annat sätt. Det vill säga att vår kund är betydligt långt under vad Kristoffers kunder är. Alltså kunna sitta små och medelstora företag som har ett annat sätt, en annan budget och inte de möjligheter att kunna jobba med på samma sätt. Sen har vi ju givetvis att man kan jobba med större varumärken i grupper så att säga, men vår kund ser inte likadan ut som Kristoffers kund. Någonstans mycket, mycket, mycket mer automatisering än kanske en snävare leverans just genom sökmotoroptimering, där Search Integration har mer ett fokus på digital strategi för större kunder.
Nu kommer det svårare vad vi pysslar med. Kan jag ta det då? Nej, jag skojar. Absolut. Jag tror att Magnus ligger nog som en blandning av oss båda två. Alltså, både på vad det gäller handpåläggning och med, på det större, men även faktiskt mindre. Man ska veta att Magnus har varit fantastisk. Han är ju själv e-handlare. Han har blivit en framgångsrik e-handel med belysning och varit med och startat någonting som heter E-Meet tidigare. Så att jag skulle nog säga att du står med 240 i myllan där. Kan det vara så? Ja, försöka kan man. Men sökmotoroptimering är extremt stort. Mm. Ni som sitter här idag är säkert ganska insatta i sociala medier. Ni förstår vad jag menar. Det är exakt samma sak. Sociala medier är också extremt stort. Och vill man så kan man göra det extremt komplext. Så vi har en leverans, ja, som utgår från automatiserade processer och som kan ta kunder, inte de absolut minsta, men små och medelstora kunder, till att vi kan lansera digitala strategier, vilket jag har gjort i mitt andra företag Gamsun i 4 år. Så tycker jag att vi tar när ska man komma till någon som man behöver SEO-hjälp? Om jag har byggt min sajt här. Fel. När ska jag komma till någon? min sajt då kan klar. Jag, kom det. Inte. Fixa. Nej, men det är ofta det här händer rätt ofta faktiskt. Precis du säger det. Hej, vi har byggt vår sajt och så tar vi, och så nu är det dags att prata med en konsult. Jag är klar med de viktiga sakerna. Det kan gå rätt. Ja. Det kan absolut göra, men det man måste förstå någonstans är att sökmotoroptimeringen, det handlar ju faktiskt om teknik, arkitektur, struktur på den plattform. Det som Kristoffer pratade om tidigare, som är basen. Det är utgångspunkter, det är vad jag faktiskt har förutsättningar på. Alltså hur har jag tänkt? Och det är alltså viktigt, det vill säga att det kan bli så att där har jag en målsättning som mitt tekniska system inte kan leverera den målsättningen för. Det kan vara alltså systemfel, hierarkifel eller vad man nu har tänkt. Så att oavsett om det går till någon av oss eller våra branschkollegor, är det så att man är med, och ta gärna med alltså webbyrå eller vad det kan vara för någonting, tidigt i projekten för att så frön hur detta ska kunna tänkas att fungera, då är det med största sannolikhet större chans att få en lyckad leverans. Sen ska man också veta, något som vi var rörande överens över, att vi har inget magiskt spö. Alltså vi har inte någon trollformel som någon av oss sitter inne på och säger att här har vi resultaten. Sökoptimering, det tar en förbaskat lång tid allt som oftast. Och det är hårt, idogigt, slitigt arbete oavsett vem av oss man faktiskt använder oss av. Men ingen av oss har trollspö som vi slår med för att ha resultatet veckan efter. Sen vill jag fylla på där med, alltså, när ska man komma till oss? Genom att vi sitter och jobbar med sökbeteenden, tittar på hur trafik ser ut, och hur människor använder sig av sökmotorer, och vilka ord de använder och hur hittar de fram till webbplatser. Det är en extremt intressant input redan i planningprocessen av en webbplats. Hur ser sökbeteenden ut? Vad letar människor efter på webben kring ditt område? Som bör påverka vilket innehåll du har på din sajt. Så att gå in och göra analyser av sökbeteenden och sökordsanalyser extremt tidigt i en process kan och ska påverka vilket innehåll du sen i slutändan faktiskt har på din webb. Så därför också, inte bara för att vara med och kravställa teknik och så vidare, utan för att faktiskt titta på hur beter sig människor på webben och hur påverkar det vilket innehåll vi faktiskt ska ha på webbplatsen. Vi har en fråga, en kort svar på den, sen går vi ner vidare till nästa punkt så vi kan med allting. Jag bara undrar, påverkar tags i en blogg på sökoptimering? Jag ska säga så här, det hände lite saker under förra året som var väldigt, väldigt spännande. Diafragment här. Google gjorde ett antal större uppdateringar i sin algoritm. Vissa hävdar att det var de största uppdateringarna som har gjorts. Och i alla fall på senaste tiden. Den ena uppdateringen kallas för Panda och den andra kallas för Penguin. De älskar djur borta på Google. Och Pandan slog väldigt hårt mot webbplatser som hade mycket innehåll av låg kvalitet. Så där du måste kika på någonstans, vilka sidor är det som bidrar till hög kvalitet i sökresultatet? En taggsida har väldigt låg kvalitet. Det har sällan unikt innehåll på sidan. Du har sällan ett innehåll som folk är glada av att läsa eller ta reda på.
Men det fyller en viktig användare, ett viktigt användarperspektiv på sidan. Du ska inte ta bort taggsidorna. Du ska ha möjlighet att navigera dem. Men jag skulle inte, generellt, liksom best practice, nej, jag skulle inte indexera taggsidor i sökresultaten. Det är särskilt efter Panda. Jag gjorde en uppdatering nu i januari också som stärkte det ännu mer. Så se till så de sidor som ni faktiskt låter Google indexera, se till att de är de sidorna som har högst kvalitet på er sida. Då kommer Google att värdera er webbplats högt och hög auktoritet. Jätteintressant. Ska vi gå vidare till nästa punkt och släppa grunderna? För nu vill vi höra era framtidsvisioner om sök. Jag kan säga att innan så, det var lite diskussioner innan. Kommer det vara så att SEO utvecklas till någonting annat i framtiden? Kommer det vara så att det blir väldigt tajt integrerat med affärsprocesserna i bolag och att det blir någonting som är väldigt, väldigt stort i bolagen? Eller kommer det gå åt andra hållet att Googles spindlar blir så pass intelligenta så att ingen kommer behöva er om några år, utan det kommer bara liksom, ingen behöver söka mot optimera för Google förstår allting och förstår när man är ute och cyklar och vinner swishar och alla de här sakerna. Jag skulle höra era visioner. Ska vi börja med dig? Hur tror du att företag kommer använda det inom 1, 2, 3 år framtiden? Oj, alltså hur långt det snör. Det är en liksom skitsvår fråga att svara på. Alltså mitt råd är att bygg bra grejer. Bygg bra webbplatser. Bygg bra webbplatser som har bra innehåll, som stödjer er affär, där er affärsidé får komma fram. För den typen av webbplatser kommer alltid ha ett högt värde för besökare, och har webbplatsen ett högt värde för besökare så kommer sökmotorer att ranka dem högt. Och något roligare svar än så har jag inte att ge. Jag kommer inte ge liksom att det kommer en flygande drake som kommer förstå allt. Alltså, ain't gonna happen. Bra grejer, bra sajter med bra innehåll kommer alltid att ranka högt. Kort och koncist svar. Ja, vi kör på. Jag kan inte mer än instämma där, men någonstans som jag inte helt och snurrar nu så läste jag Google omsatte, jag tror det var 2012, någonting som 50 miljarder dollar. Det är rätt bra mycket pengar. Nu får man kika på Wikipedia-sidan, men oavsett, det är grymt mycket pengar på just ett löfte. Deras marknadslöfte är att relevera, alltså helt enkelt det bästa och mest relevanta trafiken, eller förlåt, informationen för den som ställer en sökfråga. Men det jag tror vi ser nu också, det är givetvis att vi använder oss av, jag menar, hur många som har suttit och gjort desktop search idag? Alltså, via en dator och sök på Google, upp en hand. Ja. Hur många har suttit på telefonen eller paddan? Ja, precis. Och vi kan ta detta vidare. Det vill säga att vi ser att sökbeteendet ändras hos oss väldigt mycket. Vilket betyder att det vi förut kanske var totalt desktop-fokus har ju nu flyttat. Och givetvis handlar det om att Google måste ju säkerställa att liksom ha en tillfredsställande, att ge information i alla, oavsett vilken plattform du har. Så att det kommer säkert, om man liksom får sia på framtiden, att för att leva upp till sitt löfte om att ge bästa möjliga relevanta information, oavsett vart jag ställer frågan, så kan ju säkert vara sån att anpassningsbarhet, att allt ska, man ser om man har en, alltså Google kan ju se på något sätt, är sidan anpassad för olika typer av format? Det kan säkerligen spela in i framtiden, hur funkar det på mobil och så vidare. De som har tänkt på user experience kan i framtiden, det här är vad jag bara säger om, få givetvis att bli kanske lättare att ranka eller den informationen presenteras bättre. För det första så är frågan helt omöjlig. Det är, ja, det någonstans, är det. Det första vi kan göra är stryka 2 och 3 år. Och åtminstone försöka att blicka 1 år framåt. Men någonstans för att svara på frågan då. Kommer SEO bli någonting, eller sökmotoroptimering bli någonting större? Ja. Jag tror och är helt övertygad om att det är slut på tiderna när sökmotoroptimering var en helt isolerad siloaktivitet. För när man jobbade så, då hade man inte koll på köpprocessen. Du hade inte koll på beteendet. Det är precis så jag menar. Sökbeteendena förändras. Du söker inte längre på 100 stora ord. Longtail-beteendet, det vill säga att du söker på väldigt nischade fraser, det är väldigt tydligt. Så det kommer bli en större, mer integrerad del. Du måste skapa ett innehåll som
liksom, som fyller ett värde hos dina kunder, dina besökare. Det funkar inte att jobba med det som en silo aktivitet bara. Kommer det då vara så att när du har ett projekt och ska sätta upp en webbplats så kommer SEO att vara en integrerad del i det projektet, eller kommer ni se ner att det kommer att SEO styr liksom resten av projektet? Absolut. Planera och producera innehåll och webbplatser utifrån ett marknadsdrivet perspektiv. Publicera och placera det utifrån ett sökmotorperspektiv. Så ser jag på det. Då kommer du skapa ett innehåll som faktiskt fyller en funktion. För att skräptiderna över där du spottade ur det, liksom, massproducerade saker du spottade ur det, det om man ska se till framtiden, och vilket är livsfarligt att göra, då är de tiderna... Om man får hoppas lite istället för att försöka veta något om framtiden, så att vi går från search engine optimization till search experience optimization. För att jag hoppas på att vi, om vi tittar så långt fram som vi pratar 3-5 år, att vi inte lever i Google-världen. Jag hoppas, Marissa Mayer, please, gör någonting med Yahoo så det händer. Och att de här nischade vertikala sökmotorerna som är ämnesrelaterade, att det får större fäste. Och vi har redan nu, ja, men Facebook är en sökmotor, om en väldigt dålig i sig. LinkedIn är en jättestor sökmotor. Varenda jobbsökarsajt är ute på en sökmotor. Och att människor kommer att, hoppas jag, det är liksom vad jag hoppas om framtiden, att vi letar information på många flera platser. Och då blir det inte längre search engine optimization, utan det är search experience optimization vi kommer att prata om. Intressant. Fortfarande SEO-konsult. Ställ en fråga här, Simon. Jo, det tänkte du var lite grann inne på det, men... Tack. Ja, du var lite inne på det, men för mig, eller för alla här inne, så jag tänker så här. Är ni egentligen så här, Googles fall, om man ska prata framtid? För ni gör ju att sökresultatet blir mindre relevant för mig. Eftersom att ni tar fram de företag som kan betala för sökmotoroptimering på första sidan. Men inte de som kanske är mest relevanta. Så att det blir så att de som betalar bäst kommer högst. Och det undrar jag, alltså, kan det bli ett potentiellt fall för mig? En jättebra fråga. Hörde alla frågan eller? Får du repetera? Ja, nej, alla har hört. Jättebra. Krasst. Så här. Tiden är över. 1995, liksom 2000 någonstans, då kunde du ta vilken skräpsajt som helst. Så kunde du mosa in, keywordstaffa den sidan, mosa in liksom dåliga länkar och ranka upp Bosses bilmäck på hörnan för de stora varumärkena. Det är inte möjligt längre. Det är omöjligt. Det innebär att om jag ska få upp Bosses bilmäck på första platsen, då måste Bosses bilmäck vara relevant. Det vill säga, vi måste ha gjort resan, vilken köpprocess har vi, utgå från målgruppen, och då blir ju sökresultatet relevant. För Bosse måste tillhandahålla ett innehåll som är bra och som fyller en funktion. Och jag är jätteglad för den utvecklingen som har blivit från Google. Särskilt efter förra årets uppdatering med Penguin och Panda, där mycket dåliga sajter och tyvärr också bra sajter rök i sökresultat. Jag skulle vilja fylla på där med att det beror på hur man ser på uppgiften att jobba med sökmotoroptimering. Handlar det om att optimera på sökmotorer så att de rankar högt? Nej, för det är inte ett företag som är intresserad av att ligga etta på Google enkom. Vi är intresserade av att få relevant trafik som gör vad vi vill att de ska göra på vår sajt. Så det handlar om att hjälpa företagen att bygga bra sajter med bra innehåll så att rätt människor hittar dit. Du ska bara hitta min sajt när den är rätt för dig, när den har rätt innehåll, det du är intresserad av. Annars ska ju du hitta andra sajter. Och det är därför jag tycker att nyckeltalet placeringar är jävligt ointressant. Det är ju någonstans här, vad är affärsmålet med webbplatsen? Det är därför vi ska in tidigt. Vad är affärsmålet med webbplatsen och hur uppfyller vi det? Gör sökmotoroptimeringen där? Ja, nej. Ja, där har påverkar inte rankingen väldigt mycket? Om det är på rätt sökord. Jag tänkte bara, vi tar bara så att vi exemplifierar vilken sökfras det är. Typ här, köpa billiga skor. Alltså de som kommer högst upp, det är inte de billigaste skorna som jag kan köpa. För att det är de som har råd att sökmotoroptimera och ligga där. Så
Mm. Bara så att vi har det som ett exempel. Ja, jag är ledsen, men jag tror att oavsett ifall jag finns eller inte så kommer du ut och få upp den billigaste skogen. Alltså det är ju sådär, de gatorna i stan som är mest vältrafikerade, där hittar du också ett visst utbud av butiker. Och sen ska du hitta, vill du, tycker inte du att det är dina butiker, för du vet att det finns billigare skor på en annan typ av butik, så får du ge dig in på bakgatorna och leta där det är billigare affärslägen. Lite det perspektivet. Alltså, det finns 10 platser och ekonomi, för guds skull, det är en kommersiell värld vi lever i. Sen, det vore grymt om det fanns en bakgata Google då. Det är där jag drömmer om de vertikala små sökmotorerna där vi bara kan hitta billiga skor. Men, precis, jag skulle bara få med, för det handlar om egentligen, det är ju det att eftersom Google har en sån, jag menar, vi tittar någonstans, jag vet inte vad vi ligger på Google.se, men om vi är, alltså hur stor marknadsandel har, men säg att någonstans 90-95% eller 85-90% använder sig av Google. Det som är största hotet för dem ser, det är precis det du är inne på. Det vill säga att du upplever som att du inte får den rätt typ information. För du, precis, det blev liksom billig sko, men det var ju faktiskt inte billig sko. Och jag tror att ska man säga om framtiden så tror jag nog mycket kommer komma. Vi har till exempelvis, Google är ju eller, är mångt och mycket uppbyggt på business to consumer, alltså det är business to business som inte lika, alls lika uppbyggt på samma sätt då, att hitta information och bra på Google.se. Så att det kommer säkert komma uppstickare som ser att här kan vi tillgodose ett behov, precis det som du gäller. Och då kommer det öppnas andra kanaler. Så det är en sjukt bra fråga istället. Vi har en fråga från Therese där borta. Ja, du nämnde ett stort hot där de kommersiella aktörerna som har stora budget att investera i SEO. Jag skulle säga att det är sant, men också fel. De har makt och pengar, alltså investerar de i PPC, AdWordsen, som ju tar upp liksom 2/3 av sidan. De tre översta resultaten där, de får 41% av alla klick. Och det översta organiska resultatet får 8 på en hög intressant kommersiell sökning. På vilken sektor? Ja, men till exempel billiga skor. Så att det är också ett krig mellan PPC och SEO som ju inte alls är ointressant att ta upp i det här sammanhanget. Samtidigt, alltså det där är också jättesvårt, för samtidigt finns det studier som visar på att PPC i kombination med organisk synlighet ökar den totala klickfrekvensen. Kan du förklara PPC bara så att alla pay-per-click, alltså du, i ett sökresultat så har du en yta längst upp som består av annonser. De är vanligtvis 3, men de kan vara färre och det kan vara, ja. Men AdWords-annonser, är det någon som inte vet så kan jag förklara sen efteråt på det. Annonser. Men får det en hörnet? Jag tänkte bara som en liten replik, just med billiga skor. Ja. Det är ju inte helt ovanligt att det här är just Prisjakt, Pricerunner och de sidorna som lägger sig på toppen. Så att det blir nästan lite målsumma med att de kommer nästan. Det är en vertikal sökmotor. Och ni repeterar att inte alla hörde vad han sa. Jo, angående billig sko så är sökbeteendet kanske mer att man går till Prisjakt eller Pricerunner. Och det är också en sökmotor. Jag tänker mer på att de rankas i Google. Alltså de rankar ju, de vill ju ha en alltså de vill ha en differentierad träffbild som säger att här finns vilka aktörer, vilken information är du söker. Få många typer av källor, om det liksom är Prisjakt, Pricerunner, olika typer av fordon, sen några kommersiella aktörer på det också. Så att de vill ju säga, här har du möjligheten att flora och paketera och ta den information som passar dig. Om vi ska snacka lite mer om sociala medier. Jag skulle bara vilja höra era tankar om... Det var överraskande. Ja, men det är många som är intresserade. Ja, jag menar, alltså, om man kollar på till exempel bloggar, som du var inne på lite kort, eller andra sajter, så blir det ju faktiskt faktiska länkar. Och det kan jag liksom hänga med på hur det påverkar. Men om jag skriver någonting på Facebook eller på Twitter, eller om jag lägger upp någonting på Instagram, påverkar det alls idag? Jag vet att det bara kan vara teorier nu, men hur tror ni att det kommer utvecklas i framtiden? Att det påverkar indirekt tror jag vi kan vara väldigt överens om. För det är ett sätt för dig att sprida att du har en sajt. Om du sprider att du har en sajt till massa andra människor, så är det fler som känner till den, det är fler som kan skriva om den och så vidare. Så att det har indirekt påverkan, det är väl helt självklart. Alltså det är ett sätt att sprida kunskap och vetskap. Jag gillar hur du säger att det är indirekt att fler kommer in på sajten och direkt att Google kommer in på sajten. Precis. Men det är en indirekt effekt för att du frågade om det hade rankingfaktorer. Och om det har en reell rankingfaktor att du skriver på Facebook
Om du skriver på din blogg på min sajt och ger mig en länk, en follow-länk från din blogg till mig, då vet vi att det har påverkan på ranking. Om du skriver på din Facebook-wall och därifrån länkar till mig, vi vet inte om det påverkar. Och personligen så tror jag att det har extremt, om ens någon, påverkan om du gör det. Just jag? Nej, du får symbolisera en person. Ja. Sen hur det här skalar, det vet vi inte. Och sen så beror det ju på vilket socialt medium vi tittar på. Google Plus har en gräddfil i Googles egna sökmotor idag. Och att Google premierar Google Plus, det tror jag vi alla har sett. Det är ju bara att söka så får den ju väldigt stort utrymme, omotiverat stort utrymme. Så betyder det att alla borde ha en Google Plus-sida om man ska ranka? Hade det varit Google så hade de sagt det, absolut. Men jag vet inte hur många som har Google Plus-profil här inne. Hur många använder den dagligen? En. Alltså, två. Så här är det ju att Google har själva gått ut exempelvis med Plus 1 och alltså det här är deras egna verktyg, de har full insyn och full kontroll. Alltså vad som faktiskt skrivs och vem som skriver och hur man skriver och vilken miljö man skriver och så vidare. Och de har ju också gått ut och sagt att det är, även att vi prioriterar user experience, alltså för att verkligen försöka förstå vad som är bra och vad som är mindre bra, vad som är populärt och mindre populärt. Men man har ju också gått ut och sagt att till och med sitt eget verktyg, alltså Plus 1 där de själva liksom har all kontroll, är liksom inte det bästa sättet att ha påverkan på ranking. Och då kan man tänka sig, om de tänker det om sitt eget verktyg, hur blir det då på tredjepartsverktyg som ligger liksom utanför sin egen kontroll? Men varför? Varför ser det påverkan? Är det så att det rent tekniskt inte går att komma åt länkarna? Eller är det så att de tycker att det är mindre relevant om jag lägger upp det på min Facebook-sida eller på min blogg? De kommer inte åt innehållet. Det är bara tekniskt som händer. Nej. Det handlar om exempelvis alltså sentimentanalys. Att titta på i vilket sammanhang, är det positivt, neutralt eller negativt? Ni ska ju ha sociala medier säkert tittat en hel del på det. Det är också en helt omöjlig konst om du ska kolla på olika språkhanteringar. Exempelvis det susar i håret, cyklar. Nej, det har ingen aning. Det är så hårt hårt. Ja. Nej, men det handlar ju också om att frekvensen, alltså en blogg uppdateras ju och skrivs med viss uppdateringsfrekvens. Människors Facebook-konton uppdateras ju med frukostar och jag vet inte vad, det är ett fruktansvärt tempo. Vi har ju, nu kommer jag inte ihåg de exakta siffrorna, men vi har ungefär publicerat lika mycket innehåll på ett år nu som vi hade gjort på alla åren fram till dess i innehåll på webben. Och det är såklart att det ett innehåll som publiceras i en sån kanal inte kan viktas lika högt och bli så viktigt som ett innehåll som publiceras i en mer långsammare kanal. Den Blondinbella bloggar ju 5 gånger om dagen. Det är fortfarande relevant innehåll, tycker Google. Relevantare än en Facebook-uppdatering, ja, i dagsläget. Om det är sant eller falskt, alltså, men det är väl, jag försöker förstå hur de tänker. Men alltså, att Google använder Google Plus som en indikator på att försöka förstå vad är intressant på webben. Att försöka förstå, är New York Times intressantare för människor än The Guardian? Och att se hur många som pratar, och inne på Google Plus har de full kontroll, det är deras egna verktyg, de har total insyn. Att se hur många kommenterar, hur många sprider vidare, hur många plussar, hur många delar och allt vad det heter. Och att då försöka förstå, vilken är intressantast? För det var det Google ville göra när de började titta på länkkraft in till sajter för att förstå vilken sida är populärast. Och jag är helt övertygad om att det är det de håller på med nu. Och de försöker förstå hur sociala webben fungerar. För 1000 inlägg om frukostar kan aldrig vara lika intressant som en artikel på Dagens Nyheter. Så hur det här ska påverka ranking, Jag tror att det är jätteviktigt att man kanske börjar att mäta korrelering, det vill säga, eller korrelation. Det vill säga, om man ställer sig frågan och så tittar man på ett antal sökresultat. De företag, kan man dra en tes om att de företag som ligger topp 3 på de flesta sökresultaten har en bra närvaro i sociala medier, så är svaret ja. Det stämmer. Det finns en korrelation mellan en bra närvaro i sociala medier och en bra placering på Google. Det finns en korrelation.
Betyder det att sociala medier har en direkt påverkan på Googles algoritm? Nej, det finns inga bevis för det. Det innebär precis som Kristoffer är inne på, att när du syns, hörs mycket, då får du ett populärt varumärke som omtalas mycket. Och vad händer då? Det digitala ryktet? Jo, folk länkar till dig. Och du hamnar i en bra kontext. För några år sedan så var det ju samma träfflista för alla nästan. Och det man har sett är att det, beroende på var du sitter i landet, om du är inloggad i Google, det är massa andra faktorer som spelar in nu som gör att jag och den som sitter bredvid mig ser inte samma träfflista. Och gör inte det där, det är väldigt svårt att jobba med sökoptimering. Finns det inte en risk för att det blir för avancerat så att alla har så pass olika så att man inte kan jobba med några generella förbättringar som gör som man kan kommunicera på ett begripligt sätt till kunden? På ett sätt ja, på ett sätt nej. Alltså, om du bedömer din sökmotoroptimering efter positioner i Google så ställer du där till det fullständigt. Men du kan aldrig titta, alltså positioner i Google är helt ointressant. Trafik är intressant och hur trafik beter sig på min sajt och varifrån den trafiken kommer. Och då kan jag fortfarande se att jag får trafik från sökmotor och jag struntar helt ärligt i om jag låg på 28:e plats och du klickade på mig i ditt personliga resultat eller jag låg på första plats när någon gjorde en inkognito-sökning. Det är för mig helt irrelevant. Det som är relevant är att du kommer till min webbplats. Och det spelar ingen, alltså, sen finns det ju en massa bubblor idag i sökresultatet som är påverkade av vad du är geografiskt och vilka du är sammankopplad med och hur din sökhistorik och så vidare. Det är nästan som man har fått lite hicka liksom, men det kommer återigen tillbaka till att du har skapat ett innehåll som din målgrupp vill läsa eller vill konsumera kan man säga. Det kan ju vara en video, en bild, vad som helst. Och gör du det, då kommer du med stor sannolikhet också synas bra i olika sökresultat på olika personer, alltså bara de ligger i din målgrupp. Men bygger du ett dåligt innehåll, då kommer du att inte göra det. Så att silosatsningen på SEO är liksom... Du var inne på en intressant sak här som jag skulle ta upp. Det är video. Det har ju varit mer eller mindre explosion av video senaste åren. Extremt mycket video kommer. Hur påverkar det egentligen sökresultaten? Gör det alls? Alltså, man kan ju skriva sig. Video har ju den fördelen. För det första, om man nu ska prata... påverkan på sökresultat, men givetvis har vi ju fördel av att få video publicerat i SERPar såklart när vi på olika typer av sökfraser eftersom det sticker ut. Ja, förlåt. I Googles organiska lista, att vi på något sätt kan sticka ut precis likadant som vi kanske ser till Google Authorship där man alltså kan koppla sin personbild och hävda ett innehåll som man faktiskt har skrivit och så får vi en liten thumbnail framför som säger att det här är jag som har skrivit detta och så ökar faktiskt benägenheten för en den som söker information att klicka på detta in till sajten. Så på så sätt är det ju oerhört intressant att jobba med video för att få det synbart. Och det handlar ju om att, jag menar, när vi pratar om innehåll så är det lätt att bara tänka alltså text och bild. Men givetvis är det ju så att video sitemap, kunna göra det. Alltså kunna tänka, det är ju likadant som att säga att bild för en e-handlare som jobbar med kläder är ju jätteviktigt att kunna finnas med i bildsök till exempelvis. Eftersom man är med. Samma sak är ju faktiskt med video om man är ute efter någonting. Så att det visar ju att du är en duktig och rik leverantör av innehåll och du har lärt dig hur du ska strukturera det. Och det kommer också Google med största sannolikhet att promota det för. Jag ska säga två tips för att någonstans se vad som är på väg. Det är att hålla koll på vilka patent har Google just nu. Vilka företag köper Google upp just nu. Kollar man på de patenten, eller på de uppköpen som de har gjort, så senast bara för en vecka sedan tror jag var, en till två veckor sedan, så köpte de upp ett kanadensiskt forskningsbolag som jobbar med att urskilja språk. Det vill säga att språkförståelse är rent algoritmiskt. Ljud, bild, video. De hade kommit ganska långt i sin research. Men om jag lägger upp en video om ett tag där jag säger billiga skor några gånger så kommer den videon ranka bättre. Potentiellt. Google har intressen i att göra det i alla fall. Men som det är idag, för att det är någonstans... Företag har överlag svårt att implementera det som funkar idag. Så att försöka implementera det som funkar i framtiden är någonstans, det vore ganska dumt. Fokusera på att implementera det som funkar idag. Nej, säger du billiga skor i en video idag, då kommer inte Google att förstå det. Det är inte en absolut sanning, men det är min absoluta upplevelse och åsikt. Så att skapa alltid en transcript av er video. Skriv alltid liksom ett kort manus under. Det här är ungefär grova drag där vi säger i videon.
Då förenklar ni för besökaren och ni skapar ett relevant textinnehåll till videon. Sen är det ju så, alltså video, rich media, bilder, video, det är populärt. Användare gillar att interagera med bilder, användare gillar att titta på video. Vad är det som sprids mest på fejan? Vad är det som funkar i andra kanaler? Det här är ju så, Google ser ju det här och de vill ju visa upp populärt innehåll. Så det gör jag, video, ja det är, vi kommer få se mer video i träffresultaten. Redan idag så på vissa sökresultat ser vi video. Och enligt mig är det mest en av de absolut mest underutnyttjade delarna att jobba med i sitt arbete med att få synlighet i sökmotorer för att få en trafik och komma och träffa ditt varumärke, så video. För att konkurrensen på video är inte alls lika hård som den är på innehåll. Det finns inte alls lika många videos där ute som det finns textsidor av naturliga skäl. Det gör att det är nästintill en gräddfil. Alltså inom vissa segment på webben så är det extremt tufft att få synlighet i det vanliga sökresultatet. Men inte alls lika svårt att få synlighet med en video. Och få spränga in den i sökresultatet eller få synlighet i det rena videosöket. Annika hade en fråga på det här. Jo, det är ju rätt poppis och på sin sajt att ha relaterade artiklar och har varit publicerat sist i form av nyheter, Twitterström, Facebookbox och så vidare och så vidare. Man vill gärna ha mycket, en upplevelse av väldigt mycket innehåll. Hur påverkar det sökresultatet? Ska man tjomma på så mycket som möjligt eller är det bättre att renodla och vara väldigt on target med innehållet på just det man vill bli hittad på? Jag ska säga det senare. Återigen, besökaren i fokus ska man ju alltid ha, och det vill säga att vad besökaren sätter för krav på vilken information som du ska publicera, det är ju det absolut viktigaste som man har. Alltså det är ju liksom nummer ett. Sen är det ju klart att när du plockar från andra källor, alltså det här, mitt, här kommer liksom Twitter-feeden, här kommer, ja det är ju fortfarande Google, det är ju andra källors information som kommer in. Det betyder att, alltså ska man krassa så här, Google är väldigt intresserad av innehåll, men det är väldigt intresserad av unikt innehåll. Alltså återpublicerat innehåll som är exakt likadant på flera olika plattformar är inte intressant. Så att vi är intressant av unikt och bra innehåll. Ju mer innehåll du har, desto mindre fokus får du i det verkliga innehållet som du vill att de ska läsa. Så det handlar lika mycket om UX som av, alltså user experience, användarupplevelse, som av SEO. Om vi går vidare till en annan punkt, andra sökmotorer. För det finns ju inte, det är bara Google. Till exempel så släppte ju Facebook sin Graph Search. Vi har Google Duck. Till exempel Bing satsar väldigt hårt. Vilka av de här sökmotorerna, för det första, tror ni kommer att växa? Jag vill ha er vision. Vilka tror ni kommer att vara viktiga i framtiden? Och för andra, hur skiljer det sig att optimera mot de här andra sökmotorerna jämfört med Google? En enkel kort fråga. jag får börja, vi passar lite här emellan. Givetvis är det svårt att veta vad som liksom ligger i boxen och på väg framåt. Men man kan väl säga så här att vi har ändå lärt oss att, alltså, som informationssökare så vi blir mer och mer kräsna. Det kommer upp mer och mer, alltså, kritiska röster till att det vi får idag av Google är kanske vi inte nöjda med. Vi ser ju också att det utvecklas lite. Man förstår att Google har haft en strategi som är när du går in på Google så är det simplicity, alltså enkelhet. Det har inte ändrats mycket. Tittar man på alla år hur Google ser ut. Enkel sökruta, göra någonting. Nu har man liksom börjat kanske lägga in lite bilder, lite lokala sök som bör hända. Men jag tror det är intressant när de börjar titta på vilka andra områden. Jag var inne på det tidigare. Alltså business to business till exempelvis. Kan man skapa någonting där som gör att, som inte är konsumentdrivet på samma sätt, och kunna helt enkelt ha lite self-selection. Vad är det jag faktiskt är ute i och kunna välja någonting annat? Vilka som sitter och filar på den, det har jag inte riktigt aning om jag ska vara helt ärlig. Men där tror jag det kommer säkert något. Jag vill plocka upp sista delen av din fråga om det skiljer, om sökmotorn, olika sökmotor skiljer hur vi optimerar på dem. Nej, du ska inte jobba för sökmotorn.
jobbar för att bygga en bra sajt, man kommer alltid ranka bra i alla sökmotorer som är relevant för dig. Och vad är definitionen av en bra sajt då? Nej, men en sajt som fyller en funktion, en sajt som du, som dina besökare hittar redan. Jag kan bygga en jättebra sajt för mina besökare i Flash. Ja, men alltså, som där har vi tekniskt problem för den sökmotorn. Har alla olika utvecklingsmotorer en Flash-sökmotor. I början. Alla, alltså som har de on-page, off-page-faktorer som vi pratar om i början. Jag vill bara benämna hela, det blir en tankevurpa om vi börjar prata om att optimera för sökmotorer. Som jag tycker är felaktigt. Och det är en tankevurpa som vi kan inte upprepa tillräckligt många gånger. Men Graph Search då, så är den superhypad just nu. Kommer det finnas... Om ett år kommer det sitta tre stycken Graph Search-människor här och prata om hur vi ska optimera för Graph Search. Garanterat, men jag skulle inte köpa en del av dem. Ja, varför inte då? Därför att jag tycker att den här sökmotorn är så underutvecklad så att den behöver utvecklas lite till innan man överutvecklar. På vilket sätt? Alltså, relevans tekniskt överhuvudtaget. Den är liksom milsresor bort ifrån komplexitet och ordhållet. Kan du ge ett konkret exempel på det? Nej, jag vet inte. Nej, alltså relevansen är vad man hittar för någonting överlag. Kollar du snarare på vad jag tror utvecklingen, precis som du är inne på, att hitta en bra e-handlare exempelvis. Då lanserar ju Google någonting som kallas för Google Merchant. Mm. Det har de redan lanserat i USA. Jag vet inte Mats om det har kommit till Sverige än. Jag tror inte det, nej. Och rankingfaktorerna där som de i alla fall pratar om. Nu ska man väl ta för vana att kanske inte ta Google på orden jämt. Kanske tvärtom. Det de pratar om som rankingfaktor där, det är faktiskt upplevelse. Det är vad kunderna faktiskt tycker om sajten. Du har en Google Merchant Rating. Du kan ratea de här olika e-handelssajterna och säga det här var bra, det här var dåligt. Och Google kommer, säger de själva i alla fall, väga in det i sin rankingalgoritm. Alltså mycket mer sådana och lite som Kristoffer är inne på, vertikala sökmotorer, väldigt nischade. Google har ett problem. Ju mer innehåll de får i sitt sökresultat, desto svårare kommer det bli för oss att hitta. Så är det faktiskt. Som söker för någonting. Lite problem när du söker, what are you looking for? Det kanske är, what do you want to buy? Det kanske är, du kanske är ute efter att köpa någonting. Det är svårt, alltså vissa sökresultat, då hittar du liksom inte det du söker. Om det här om Google, eller om Facebook Graph Search, håller ni med om att den suger? Ja, men i dagsläget är den ju väldigt... Och i ärlighetens namn, jag har inte suttit och latchat jättemycket Graph Search ännu, så jag kan inte uttala mig, men de är inte på Googles nivå i sök. Är inte det lite sorgligt med tanke på hur mycket folk faktiskt använder och söker på Facebook? Jo, men alltså, jag tror säkert att alla kan vittna här, nu vet jag inte om alla har fått den nya Graph Search då, men även den gamla sökmotorn, alltså det är ju, det är inte lätt att hitta, även om du skriver in exakt i varumärket så kanske inte det. Nej, men jag tänkte en reflektion kring Graph Search. För Graph Search är ju bara så bra som den totala mängden användardata som Facebook har. Och ju mer vi använder Facebook, desto bättre blir Graph Search. Så när jag kommer att fråga Graph Search bra skor, då kommer den gå igenom alla mina vänner, alla deras vänner och kolla vad de länkar till för skor och liknande. Och det handlar ju bara om ju mer och mer vi använder Facebook, desto bättre blir de. Google har tvärtom, ju mer och mer webb som kommer ut, desto sämre blir Google på träffa. Där har man ju en skärningspunkt. När vi har delat upp så mycket på Facebook så att de blir bättre på att hitta vad som är bra, och det finns så mycket webb att Google faktiskt inte hittar någonting, det kommer ju Graph Search ha en chans att faktiskt gå förbi Google i relevans. Äntligen någon som har bra ljudnivå på det. Ja, bra. Tack. Ja, vi repeterar inte den. Nej. Alltså frågan från Jösse Björling här var alltså. Nej, men det, vi kan bara ta det till, alltså prova Google Merchant, det man säger, alltså det vill säga att kunna titta på ett typiskt sätt, precis som så här, är vi ute och söker information eller ska vi faktiskt handla? Jag ska bara koppla det här till sociala, alltså user signals. När man tittar på det, om vi ser på det här, det är ju alltså då att okej, om vi har nu e-handlare så vill vi faktiskt veta vad folk tycker om de här e-handlarna. Vi pratar för att, vad har sociala medier för direkt påverkansfaktor? Om vi nu säger att användare, alltså upplevelse av att faktiskt handla i den här affären, som vi alltså kommer kunna sprida, hur ska jag säga, alltså som vi också kunna addera till den här sajten. Då bör vi prata om user signals, för det är faktiskt upplevelse av att handla, som att den datan som man faktiskt kommer ge till Google, och det kommer de givetvis att väga in i sin algoritm. Så där ser vi ju typiskt sociala medier
user experience och hur du faktiskt kan påverka i slutändan ett sökresultat. Och det är anledningen till det, för det är säkert många som har suttit precis som här, billiga skor, nej det är inte billiga skor, eller jag vill veta om mina kompisar söker. Precis sådana som faktiskt väljer att överge Google för något annat, och det får de ju faktiskt att reagera och hitta på nya tjänster. Om de lyckas tillräckligt med det eller inte, ja det vet vi inte. Men det ser man ju hur de hela tiden är på. Nu försöker jag prata lika högt också, hoppas det är jättebra. Ta GoGoDuck som ett exempel som försöker konkurrera med Google just nu. Det ser ut nästan exakt likadant när man går in. Vad är det som gör att de kommer eller inte kommer att kunna konkurrera med Google? 50 miljarder dollar. Okej. End of discussion. Vi tar det som ett svar. Du hade en fråga här. Ja, om vi pratar om bildsök istället och Pinterest. Hur påverkar det om du kanske ligger väldigt bra till på Pinterest? Sök. Hörde alla frågorna bak? Bildsök, hur påverkar det till exempel om man ligger bra till på Pinterest? Hur påverkar det övriga sök? Det är jättebra dimension som faktiskt inte har pratat så mycket om än. Det handlar ju om att du kan ju ha ett innehåll som kan synas på andra plattformar. Som i sin tur syns bra. Du behöver inte äga allt ditt innehåll själv jämt. Snarare kanske tvärtom. Du kan ha en faktiskt självändamål i att lägga viss information på andra sajter också. Kort svar på din fråga. Nej, det har ingenting att göra med några rankingfaktorer. Din sida kommer inte ranka bättre. Ja, dina bilder på Pinterest kommer att ranka bra. Om du skriver... Ja, om du sökmotoroptimerar dina Pinterest-bilder. Och i sin tur kommer det förmodligen att driva trafik och kanske till och med försäljning. Och det är samma sak med YouTube-videos. Men samma det är textkommentarerna som gäller? Det är text än så länge som Google använder som direkta rankingfaktorer. Men sen ska man säga så här, vi vet inte vad de pratar om i Google Mountain är borta. Och vi vet att det är på väg med bildigenkänning, att de förfinar teknikerna, även språk och video. Så vi får se vad som händer. Men fokusera lite på nuet tycker jag. Även om det är en framtidsdiskussion, vilket jag gör. Mera frågor från er? Annika hade den första i kön nu. Ja. Siri find the closest sushi restaurant. Vad har Siri och Google Now, även om de har lite språksvårigheter med just svenska, så vi pratar lite grann framtidens SEO här ändå. Vad kommer de liksom autofunktionerna, framförallt kanske för lokal business, ha och spela in? Jag tar först grundläggande i Google Now. 15 sekunder. 15, alltså Google Now handlar om att det är alltså förlängning av personlig, alltså se var är jag, hur navigerar jag, hur rör jag mig och liksom kunna förstå mig som person egentligen. En livestreams sökmotor kan man säga. Ja. Den utgår från dina livsvanor, vart du rör, hur det går, vad du konsumerar, vad du läser och så vidare. Det är som ett überpersonaliserat direkt instrument i mobilen. Ja. Big Brother som man betalar för. Exakt. Google Now. Alltså det man är, kanske slår en liten tankevurpa på där ibland, som blir det att är vi verkligen ute efter detta? Alltså att få fullständigt personaliserat allting jag gör, någon som tänker alla de tankar som jag inte hinner med, som stressas och svar, utan min telefon ska ge mig alla de svaren. Många av oss kommer uppskatta detta, perfekt, och många kommer inte uppskatta det. Det är jättekul att veta att när jag är på väg hem och så får jag reda på att det visst är 2.54 i bilen hem och jag borde nog bli hungrig efter en timme och då så kanske kommer liksom restaurangerna där och då. Men det är fortfarande liksom antaganden väldigt mycket på hur jag faktiskt vill ha min information presenterad och hur jag konsumerar den och så vidare. Så att den kommer säkert hjälpa till på olika ställen, men när man ett litet antagande och försöker applicera det på stort så kan det lätt bli fel, att det blir fluga som kommer upp. Alltså gör de den här funktionen perfekt, liksom i en drömvärld så skulle de kunna förstå det utan och innan, men alltså den som har en flickvän eller pojkvän vet ju att det kommer inte att hända liksom. Man kommer aldrig kunna förstå varandra helt och hållet. Och det innebär att någonstans, då måste Google Now funka för när du är sur, för då funkar det på ett visst sätt, när du är ledsen, när du är trött. Det är någonstans... Det är ett drömscenario som inte kommer att hända. Sen att det kommer att påverka liksom, lokala business och dylikt, absolut. Och det är återigen liksom, tjatar nästan sönder mig själv så jag blir trött på mig själv. Det återgår till köpprocessen och förstå att man ska göra någonting som fyller en funktion hos målgruppen. Fråga först. Jag är inte Birgit Nilsson så jag kanske ska ställa nu. Kan vända dig om till kameran. Gud, jag är jättenära. Jag hoppar här då.
Jo, men i mitt jobb så har jag jobbat med bildsök. Jag har lagt bilder på Flickr. Och där har jag jobbat med att skriva kloka liksom rubriker och berättat med nyckelord precis vad det är jag vill att man ska hitta de här bilderna för. Dessutom har jag lagt en url till sajten där de ska hamna, där den länkas till. Och gjort det här arbetet noga, vilket gör att det ligger bra till i bildsöker. Men har det egentligen någon inverkan på den sajt som det länkas till? Att man länkar in bilderna från Flickr, att jag använder så pass mycket klok data som möjligt. Är det jobbet relevant med sajten? Inte som direkt rankingfaktor. Under en kort period så hade Flickr en romans med så kallade do-follow-länkar. En viss typ av länk som skickar länkvärde vidare, det vill säga ryktet. Google tar sig an ryktet och lyssnar på det. Sen har du en viss typ av länkar som heter no-follow-länkar. Och där säger Google att okay, jag lyssnar inte på den länkens värde. Jag skickar inte vidare det värdet från den länken. Och Flickr och Pinterest för den delen också, även om de båda två har haft do-follow-länkar tidigare, har nu no-follow-länkar. Så direkt länkvärde följs inte vidare. Sen kan man ju liksom över ett glas rödvin eller flaska någonstans tro och tänka att det har ju en inverkan, för att det sätter ju din sajt i en viss kontext. Om ditt varumärke och din sajt omtalas i en viss kontext, ja, det måste fylla en funktion. Nej, det har inte bevisats i tester. Och det finns ingen sanning att säga att det gör det. Länkar på Flickr funkar bara om man dricker rödvin. Det kan man göra oavsett. Ja, om vi går tillbaka till vad som funkar idag rent implementationsmässigt. Vad funkar idag? Högre! Vad funkar idag, var frågan? Ja, om jag söker på best practices, SEO, då får jag upp en tabell. Och så står det att du får 3 pluspoäng för relevant sökord i titel. Du får 3 poäng för sökord i URL. Du får 3 minuspoäng för många sökord. Du får 3 minuspoäng och så vidare. Hur pass pålitliga är en sån tabell? Jag tror att många vill ha ett absolut svar. Liksom. Men absolut sanning är allting. Och det är det här du ska göra och det här som funkar. Ja, sökord i titlar, det är jätteviktigt. Ja, sökord i H1 eller liksom headers i rubriker är jätteviktigt. Se er hemsida som att ni bygger en tidning. Ni måste ha en överskrift, ni måste ha rubriker på varje artikel, ni måste ha en ingress. Ni måste kunna kommunicera bra rent tekniskt och innehållsmässigt. Nej, det finns ingen liksom övergripande best practice för 3 saker du kan göra för att skjuta upp dig själv på första platsen. Så att det återgår någonstans till core business. Bygg en bra sajt med bra innehåll, med bra teknisk struktur och se till att få relevanta och kontextuellt bra länkar från starka sidor. Då kommer du efter tid att ranka väldigt bra. Sen kan man gå ut givetvis här. Alltså Google har ju släppt sina egna, om nu ska säga, guider. Så det här står vi för. Det har Google liksom knåpat ihop. Vi kan titta på den Search Engine Optimization Guide och läsa Google. Där är Googles tankar. Och där får du precis de här sakerna. Okej, hur bör du tänka med kring dina texter, kring dina rubriker, hur du säger till att vilken information är mer intressant än annan och så vidare. Och det är klart, det är ju faktiskt vad de står och stämplar. Det de inte säger är att de viktar den ju inte. Och säger att det här är alltså, de säger att det här är viktigt, men sen får de liksom säga vad är mindre viktigt, vad är mer viktigt. Att ta direkta råd från Google skulle jag liksom i all vänlighet vilja avråda från också. Ta allting. Vad sa du? Däremot från er. Absolut. Helt objektiv. De har ju ett självintresse. De har ju ett kapitalistiskt intresse i det de säger och rådger. Det finns en person som heter Matt Katz som uttalar sig från Googles sida. Och det är inte alltid som det stämmer det han säger. Det är man bara vet. Ja, det är klart. De bygger sin guide utifrån så här. Deras uppdrag är ju givetvis att spinda din sida, kunna få tag så mycket information som möjligt och liksom skapa. Alltså hur ska du göra för att anpassa dig så mycket som möjligt till oss? Det är ju vad en sån guide faktiskt säger. Ja. Det är ju det, och det ska man ju givetvis ha med. Det var en bra kommentar. Vi börjar få slut på tid. Ska vi ta en sista fråga? Någon som har en sista fråga som vi slänger ur? Fokus igen. Det här var ju iPhone, smartphone. Snart kommer Google med Google Glass. Vad händer med sök då? Ja, jag tänker Google Goggles där. Google Goggles. Ja. Det är lite att vi kommer att få briller och sen så, ja. Bakgrund kan man väl säga att Google håller på att ta fram ett par glasögon som blir lite Terminator style. Så att du
Ja, det där, det, alltså, vad är frågan? För information, alltså, behovet av att söka information försvinner inte för att det finns ett par glasögon. Men att du kan få upp sökresultatet in i... Att du får det i glaset där istället för på skärmen där. Men människors behov av att hitta information och veta var ska jag få svaret på min fråga. Det kommer inte förändras för att det kommer ett par nya glasögon. Så. Eller, beteendet kommer det fortfarande ändras. Så till exempel med Google Glass så kommer det vara röstkontroll, vilket kommer innebära att vi helt plötsligt kommer börja söka via röst, vilket säkert kommer påverka hur vi formulerar oss. Så att vi formulerar oss lite annorlunda när vi pratar än när vi har tid på oss att skriva och formulera. Det kommer också vara så att den uppfattas olika saker på olika sätt. Och så tror jag att kontext kommer bli ännu viktigare. Den där kommer man ju verkligen hoppa med för. Var befinner du just nu? Ja. Vad är klockan på dygnet och så vidare? Mm. För så där är det hela, alltså sökbeteendet förändrar sig med hur vi som människor beter oss och vilka typer av gadgets vi har. Sökbeteendet i smartphonen ser helt annorlunda ut mot sökbeteendet från en stationär dator. Mycket för att du skriver med en tumme på en knacklig jäkla touchscreen. Det är svårt att skriva in sökord. Så det blir kortare sökfraser från mobiler än vad det blir från stationära datorer. Det kommer också göra att det kommer bli en mycket snackigare sökfras när du pratar in din sökfras än när du skriver den. Och att du har den där hela tiden in your face när du alltid kan fråga sökmotorn efter ett svar på olika saker kommer göra att du söker mycket oftare. Men i grund och botten, människors beteende, alltså sökmotorerna kommer ju försöka följa med människors beteende och människors behov av information. Och det kommer alltid att förändras beroende på vilken gadget vi har. Någonstans långt där framme så stoppar jag in ett chip här bak i nacken. Och så har jag all information i hela Google här. Och så kan jag byta det och stoppa in Bing och så har jag ett annat liksom, kunskap med mig. Kanske. Det här snackar vi framtidsvision, det är bra. Nu har vi i princip slut på tid. Men jag skulle göra så här, om ni är kvar. Ja, när alla här kommer inte komma ihåg en timmes diskussion. Så jag skulle ge 20 sekunder var, inte mer. Och sammanfatta det absolut viktigaste. Så att som alla här nu ska komma ihåg om 2 månader, om de minns 20 sekunder av det här. Vi kommer ha förhör. Vad ska de minnas av det ni har sagt? Vi kör bort från hitåt. Det viktigaste är... din sajt är för den besökare som faktiskt är det. Det är besökarbiten. Vi får alltid sätta, man pratar om sökmotoroptimering. Vi ska optimera för våra användare. Vi ska alltså tänka utifrån användars perspektiv. Sen kan man lägga ett sökfilter på detta som liksom topp en på något sätt. Men det är användare, det är de som är de absolut viktigaste. Och det är det som kommer premieras att man ska lyckas med sök också. Jag tror det var 20 sekunder. Det var 18 sekunder, jag räknade. Det här. Kör! Ja, rödvin förstås. Nej, för att se då, körprocessen. Liksom, jag bara upprepar mig själv hela dagen idag, känner jag. Det är någonstans att folk kanske tror att de har koll på sin målgrupp och hur de konsumerar sidan och söket och produkten. Men liksom, gör det igen. Gå tillbaka till och exempelvis, nu blir det för långt. Det blir en påföljande diskussion helt enkelt. Men körprocessen. Vad har jag kvar då? Men jag skulle vilja ge ett råd istället då. Alltså använd, ni får information kring vad människor letar efter i den trafik som kommer från sökmotorer till er sajt, i den statistik som Google låter er titta på, i verkligen Google Keyword Tool, så ser ni vad människor letar efter. Använd den informationen när ni bygger sajter och ta in den tidigt i processen. För att förstå vad vill människor ha för innehåll, vad letar de efter, vilken information vill de ha, hur kan jag, vilken del av den här informationen kan jag ha på min sajt. Och använd den. Använd det instrumentet, den hjälpen som faktiskt finns där ute. Sitt inte och bygg en sajt så här, det här vill jag sälja, då bygger jag en sajt som har det. Titta utåt, titta vad folk vill ha, bygg sajten där efter. Det här var ju grymt intressant tycker jag, verkligen. Ska vi ge en stor applåd till...